Ja, hej, välkomna ska ni vara till Varpskotts eminenta serie. Ja, jag tänkte säga det. Jag har en flickvän här. Jag har fått en present. Jag tror att det är Skoffert, han som bor där borta, som har gett mig denna. Eller så är det INX-killen. Ja, det kan vara det. Men stod placerad här vid sängen, så att det var ju bara gå och lägga sig. Det är något av kärleksnäster här nu för tiden. Som sagt, men jag har lite grann, och för de som var observanta och såg här till vänster, så har jag någonting och jag har byggt om lite grann här. Så det är så det ser ut nu. Det är värsta porrtaket, 80-talstak, sa det när han var inne förut. Och här, jag vet inte, har jag visat min kycklingkrossmaskin här? Så ser den ut, och här har vi, ja, kan gå igenom den mer sen. Men jag tänkte visa verkstaden här också. Så att här har vi verkstaden, har lykt. Ah, där står ju det och trycker. Jag sitter och kilar med en turtel. Ja, oh, hej, hej! Hej! Ja. Så att, men här har jag, vad fan du är här? Ja, ah, coolt. Skojar jag bara. Jag sitter och kelar med en turtel. Där sitter du med en turtel och kelar. Ja, ja, men du får kela. Jag tänkte dra iväg till Twilight i det här avsnittet, men jag vet inte om du... Jag sitter och kelar med en turtel. Ja, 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 men då ska vi lämna dig där. Jag rensar mitt inventarie, så att, men vi syns lite senare då. Sköt om dig. Vart har du din uppköpla Twilight? Den är ju här då. Åh gud vad pricksäk. Nej, jag missade fan också. Ja, jag kom in. Det gjorde jag med. Men det var ingen överraskning. Nej. Nej, så träffade jag den två gånger. Man får typ inte röra sig. Ja, så då. Hej och välkomna. Hallå. Hej. Du måste vinka med. Det är farligt alltså. Ja, för man kan råka trycka på. Ja, man vill ha distans när man hejar liksom. Men i och för sig, prova att klipp till mig en gång. Ja, nej, det var ju gaving. Nej, men du har ju sån jävla bra amor. Ja, oh, min hund kanske vart sju på dig. Om det här är min hund. Just ja. Nej. Ja, den var. Jo, han sitter. Jo. Ja. Oh. Oj, förlåt. Ja, men han gör ingen skada. Nej, precis. Det är som är lite med power armor alltså. Ja. Ja, vi ska utforska. Jag har inte sett någon, satt i någon waypoint. Och just ja. Nej, det lär du göra. Ja, alltså jag har en till hem här i alla fall. Okej. Det har jag, men... Jag kanske ska sätta en jag också ifall vi tappar bort varandra. Waypoint add valp. Okej. Så. Yes. Det finns ju en del sak, eller jag skulle säga något intressant. Nej, du kan säga. Då pratar jag. Ja. Det finns en del intressanta saker att kolla ju. Det finns labyrinter med turbo-kossagubber. Ja. Och så finns det en trehuvad drakeboss. Oh. Så att vi kan ju leta lite om du inte har något annat mission. Ja, nej, jag har inga mission alls. Jag har bara stuffat omkring mest. Och, ja, just det. Det såg jag. Du samlar på dig lite... Allt möjligt, sådana här chikador. Fireflies. Ja. Det tänkte, första gången jag var inne i Twilight så tänkte jag sätta en sån där hos dig. Men sen såg jag ju nu senare så hade du satt en sån hos Genex och skrämt upp honom. Ja. ja, men vi drar hitåt då. För här är inte jag någon waypoint. Så här har... Vi har ekorrar på vår server. På vår ö. Ja. Får man då kött då? Det tror jag inte. Men kan man... Jag vill ju ta med den. Kan man inte klappa den bara lite? Jag klappar med din robotarm. Jag känner mig som så här missförstådd robot som bara... Åh, jag vill klappa... Så, åh. Klappa katten. Ekorren slutar existera. Åh, här är ett hus. Åh! Är det Pompidipossa som bor där? Ja, det kan Jävlar, man. Jävlar! Ja, det är en spaner i. Vad spanar den här då? Pompripossor. Ja, nej, det är liemän ju. Ja. Mossy skeleton. Ja, men precis. Det är som att det är
vad heter det, Peaceful. De, den... Nej då. Nej, kom den sån? Ja. Jag fick smaka på. Du vart förgiftad. Peaceful. Ja, lite grann. Vad fick du för förgiftning då? Det hann jag inte se. Är det någonting under här eller? Jag har fått för mig att det finns. Jaha, där hittar vi någonting som inte var. Det var år. Ja, det var skorsten också. Jaha. Ja. Och här var just det, sådär. Ja, det är kul. Ja, precis. Ja, det kommer till. Sådär. Fick han smaka på den. Ja, vi sätter fackler här. Det där väl. Jag lösa den situationen. Åh, titta! Är en ja, sådana där små. Den är så gullig. Jag vill ha en sån där som husdjur också, liksom. Mm. Jag vill ha... Alltså någonting som skulle vara läckert är att liksom starta någon slags ett zoo liksom, där jag har utställning. Samla alla. Ja. Ja, det vore coolt. Vad är det här för wines? Jag vet inte. När man tittar på dem försvinner de. Ja. Alltså, ska man inte ta bort sårsblocket då eller något och få något? Eller hur sjutton var det? Nej, så kanske inte var. Så nej, det är de där fröna va? Oj. Ja. Det är lite, för så har jag märkt, vet du, när man kollar på andra grejer också, de byter block. Mm, de här löverna blir... Ja, de har ju ändrat färg. Och sen har jag blommor som blir typ så här place. Inget. Just det. Lila, som att det inte finns något. Ja, precis. Åh, nej, jag tyckte det såg ut som en... Ja, ilbosk. Det är ju massa sån här som... Enders. Väldigt massa. Det kanske finns några Enders-banor. Ja, precis. Coolt i så fall. Och sen är det en liten ettrig sak också. Men alltså, har du inte sett Turbo-kossagubbarna, då är det något som vi ska leta rätt på. Aha. Ja, det ska men ditåt har jag så mycket waypoints. Vi drar åt andra hållet. Då har jag så det är samma värld. Vad är det jag sänder fråga? Ja. Och det är det tyvärr. Nej, men det är väl... Alltså, det finns ju hur många fort som helst ändå. Jo, i och för sig. Men vi... Ja, drar väl en bit. Så jag kommer att fortsätta knacka dem där... Jaha, du ska samla på dig. Ja. Nej, alltså, ekorrarna. Jaha. Tänker jag, ända tills någon tappar ett frö som jag kan plantera en ekorre. Såna här brunnar kan du också... Det kan du sticka ner i om du vill kolla. Det kan finnas saker. Men det är ju typ inte så mycket... Ja, just det. Vet du en hemlighet? Jag vet många hemligheter. Att jag hittade Portal Gun. Ja, men jag såg det. Eller jag såg en portal på marken hemma hos dig. Just det. Mm. Jäklar, vad glad jag blev. Åh, som jag älskar den. Ja, som jag. Var det en kanin eller? Jag vet inte. Jag vet inte. Nu ska vi se. De här tre huvudade kom och kolla, det är en kanin. Shabby Bunny som är... Ja, det är det. Väldigt turbo också. Alla djuren går sönder när jag klappar på dem. De där fåglarna. Jag såg att du dödade fågel i tidigare avsnitt. Ja. Vissa fåglar kan ge en fjäder som är biten. Ja, han gav mig en fjäder. Ja, när du tar fram och trycker U, då tror jag du får fram vad man kan göra. Ja, Raven's Feather. För det var ju ett avsnitt när jag körde med UFO. Jaha, man kunde göra arrows. Oh, wow. Magic Map Focus. Och då behöver man Torchberries. Men vad har man där? Magic Map Focus. Jag tror att det var det som man hade till att göra karta i labyrinten. Aha. Jag tror att det var den. Okej. Okay. Ja. Men det behöver man inte. Det bara hackas ut. Det är bara typ hårdare block än obsidian. Men det går. Ja. Ish. Ja, vart är vi? Vi kan... Där är du. Ja. Ja. Det är bara hej. Rakt fram. Ja. Jo, de här tre huvudade drakarna, eller vad man ska säga. Oj. De lever ju i... Det är bara som en kulle liksom. Ja. Då kan det vara en sån, eller så kan det bara vara en kulle ibland. Aha, okej. Okay. Jag vet inte ens vad jag var inne i skog förra avsnittet. Eller förra... En skog. Ja, en sån här skog. Annat? Ja, inne i dem är de där små goblinsgrejerna. Ja, vart är du nu?
där. Vi går in i skogen. Så. Eller det är inga kullar i skogen där. Nej, det är det inte. Nej, vi letar oss igenom. Ja, det ska väl gå bra. En ravin mitt i skogen. Upp. Mm. Ja, där är det. Ja, här är ju sådana här goblinskubbar. Ännu fler. Slår dig trött så bär jag hem sen. Åh, jag fick golden nugget. De ger lite random grejer. Och han börjar gråta och springer iväg. Ja, de slår hon på käften så. Eller nej, det är hans polare. Ja, precis. De är skrämda. Ja. Vete och gold nugget och soul shard, höll jag på att säga. Vad heter det? Ja. Shard of minion. Mm. Oh, ja, det är såna där, ja. Hur ser som du spanade. Nu ska jag se. Poison får man. Jaha. Ja, ja. Det lär väl inte drabba dig med din rustning. Nej. Nej, inte en längre stund. Det healar ju upp ganska fort. Precis. Nej. Oj. Ja, just det. Vi vet inte om det är PvP på. Jo, det var det, va? Jo, det är. Mm. Eller alltså, jo, ja, du har ju klappat in. Ja, det är ju alltid PvP. Ja. Nej, de där gick inte att ta. De bara försvinner. Oj, jaha, fan. Oh, nej, oj, det var din hund. Nu har du ingen hund längre. Jaha. Det var någon ljusbugg på den, så att den var helt svart. Väldigt plötsliga och dystra besked. Ja. Min hund! Ja. Lex Luthor en fjärd. Nej, det var inte din hund. Nej, det var en varg. Ja, jag tog, där är jag. Oj. Ja. Men kan man inte ge fan och skjut nästa hund? Jag sköt inte den. Nej, det var jag som sköt. Ja. Det vet jag. Ja. Jag ska inte skjuta nästa. Men här är det så här typ magi som fladdrar omkring. Fast det... Jag vet inte vad de gör. Kan man mata dem med ben? Magin som fladdrar omkring. Ja. Sannolikt vill de ha ben. Ja. Det är så här hundsjälar som... Ja, det kan det vara. Vargsjälar som vill ha ben. Eller man kanske måste mala upp det till bone meal för de har inga tänder. Mm. Vill bara embraces av dust. Åh, lilla spindel. Vilken spindel alltså. Vill ha hjälp eller? Nej. Det behöver du inte. Nej, det... Man inte... har ju så här oövervinnligt vapen, men alltså, nu vart jag till och med rädd för spindlar. Alltså. Ja. Han tog tre smockor av ditt vapen, va? Ja, två smockor och sen sköt jag den sista. Okay. Så att, det känns lite som att man vill inte hålla på och smocka i evigheter, men man vill inte bara döda av allting så att allting verkar jätteenkelt. Nej, så att... Ja, nej, vi har kommit till utkanten av skogen här. Nej, vi är på väg tillbaka. Ja, hitåt, vi har gått i cirklar. Mm. Ja, vi pissar hitåt. Ska vi se om vi hittar. Vänta, här var det kaniner. Alltså det är schysst. Man kan ju liksom ge dem en smocka som bara... Ja. Liksom. Åh, här hittar jag en brunn. En brunn till. En stor brunn. Ja, de var 2x2 alltså. Eller nej, ja fan, det här var ju skitminskå. Mm. Men ska det finnas saker här nere? Eller? Ja, du kan få hacka tror jag. Okay. Längst ner eller hur? Ja. Bling. Hitta en sån där ruin som du var nere i förut också. Jaha, var jag nere i en ruin? Ja, i ditt avsnitt. Det ser ut som en dungeon som är avhackad tak på bland annat. Okay. Kommer du ihåg det? Och så var det väl så här rutmönster. Ja, nu är det nere vid bedrock. Det fanns ingenting. Ja, nej, då fanns det nog inget i den. Det finns inte i alla. Så nej. Att, här borta. Där borta. Var det en brunn till? Ja, ruin. Ja, ruin. Ja, inte du inte sa det. Du menar sån? Nej, det här var ju icke fruktfull. Ja, vi ser. De hade ingen källare då, inte. De hade sina värdesaker på vinden, men den står inte kvar. Nej. Mera prunnar. Mera prunna, ja. Du, den här stenen går inte att slå på. Nu hittar jag... Nej, låt den vara. Eller, kom du ner till... Ja, då är du vid labyrinten, va? Ja, jag ser labyrintingången här. Vi kan ta den från rätt håll. Jaha, okej. Okay. Då ska jag försöka förflytta mig. Åh, jävlar. Det går ju, alltså med skjut... Ja, grejen. Du tjonga upp i hålet. Ja, så. Precis. Är det här borta, eller? Här borta, mm. Bup, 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 bup. Där är en turbo kossa gubbe. Ah.
Jo, han är ju polare med mig tydligen. Nej, han nu vart han. Han är men lite... du ska se det när vi kommer ner sen, när de får turbosprutt, de är så jävla sköna. Okej. Okay. Ja, det är ner här alltså. Jo. Ja, där är nog, är det spindlar? Ja, jag vet inte vad de kallas. Nu, oj, där var det en turbo. Alfons, Frans och Mårten hette de. Sen var det en fjärde, men han hann inte fråga vad han hette. Nej. Aha. Ska vi... En kvipa. Mm. Men det här var ju skitcoolt. Och det här kan man inte hacka. Det jo då, tar tid. Tar sin tid. Men typ sprängare med creepers eller dynamit kan vara ett sätt. Ja, där kommer turbokosagubben. Jaha, den har fastnat. Jaha, han... De springer lite för långt känns det. Så. Jaha, missa dig. Ja, här är det nog. Ja, det är bara gratis fackelrum. Ja, tydligen. Det finns ju skattkammare. Och de ska man vara lite försiktig med. För de är TNT-armerade. Jaha. Ja, nu har vi lite facklor. Som jag inte har behövt. Och en väldigt länge. Jaha, där. Ja, nu fick den sån där också. Liten sak. Turbo-käk. Ja, men en som man använder till kartat, tror jag. Jaha, jag tror du fick något sånt du också. Mm, eller, nej, jag tror guld. Maze Map Focus. Mm. Det så hette. Var inte det? Nej. Nej, det var inte det. Inte alls. Nej, inte överhuvudtaget. Nej, du är helt ute och har. Ja, de är så dryga slime. De bara blir mindre. Men de här är ju gråa. Fast de ger vanlig slime ändå. Mm. Ja, här hade vi... Fler fack. Oh, ja. Titta bakom dig, det är monster. Det är monster. Här hade vi en takada. Ja, här har du skattkammare. Den är armerad. Så att den kommer inte in. Trapfire. Jo, ta här från sidan. Hacka här istället. Ja. Jag försökte hacka där, ja, men så ställer du det. Men försiktigt så att inte blocket studsar in nu. Ah, det är till och med det där. Då ska jag hacka här då. Mm. Ja, det behövde du inte. Nej, då har det annars kikat. Men Firefly, Golden Apple, Paper, det är ju, det var ju jätte värdelöst. Darkwood. How much darkwood wood could I woodchuck chuck if a darkwood chuck could chuck wood? Nej. Är du med när du slänger grejer på tripwiren och backar? Ah, vänta då. Då kan jag slänga lite gamba underborn. Är du redo? Mm. På den första smäller det, på det andra gäller det, på det tredje. Jaha. Triggades den? Ja, det gjorde den. Så kan hända om man inte är oförsiktig. Ah, titta, det fanns massa smaragd. Då får du ju såna där blocken. Ah, fan. Men de här var inga snygga. Men då är det bara att springa kring med TNT sen och bara springa upp hela. Ja. Oh, men det här var ju, jo. Ja, golvet är asnyggt ju. Ja. Eller coolt, ja. Det är liksom ganska smooth liksom. Så. Ja, så är skönt vardagsrumskolvet. Ja, men då dundrar jag ner här och plockar upp salvagear där jag förmår. Mm. Får upp massa annat skräp som jag slängde. Eller som både du och jag slängde. Tittar du över hit? Eller ja. Vänta då, där var en... Jag ska prova igen på nöten med vanlig. Han gav mig... Han, du rider han? Du rider nej, han ju. Nej, han rider mig. Eller han greppar tag i mig. Jaha, det ser ut som du red på han. Ja, det, från mitt perspektiv. Du kan ju prova att rida den där, tänkte jag säga. Men... Ja. Ja, han... Det gjorde du istället. Ja, jag har en skattkammare till. Mm, där. Som också är armerad. Så att ta den bakifrån. Jaha, det är här alltså. Mm. Eller kanske ingen tak på den. Nej, det är inte. Jo, alltså, ja. Så ja. Ja. Size. Ironwood ingot. Oj, förlåt. Som fan. Jag skulle högerklicka på kistan för att se. Ironwood. Men nu kanske det smäller då. Ja. Ja, det gör det. Ja. Finders keepers. Japp. Nej, det var ju bara skräp där i. Förutom
Iron Wood ingot som jag plockade upp. Så där då. Ja, du missade ett block där. Så. Jag tror det, du kan få dem där sen. Jag håller bara på och kollar. Massa skräp som jag kanske slänger ur. Wheat, gold nuggets, oak saplings, sticks, trä. Mushroom. Ah, du. Nej, jag skulle få dig att gå in. Jaha, trodde du det. Ja. Vad det hitfisk skulle. Ja, det blir bra. Ja. Fick du snorlå mig. Ja. Ja, men det är en grott eller en, på tal om Finders Keepers. Ja. Ja. Jaha, där var min tax och du slog igen. Det är ingen tripwire där. Eller det är bara att gå in. Det är bara att plugga igenom. Alltså. Mjölk, papper, steel leaf. Mm. Och kol. Nej, var bara ett skräp. Ja, jag har inte hittat något vettigt tror jag i kistorna. Här. Alltså typ sån här portal gun och sånt där som man vill hitta. Nej, precis. Är du with me? Yep, I am totally with. Åh, här har vi något coolt. Är det ett sånt där stort? Ja, nej, ja, det är för att gå ner till nästa level. Men, oj. Men det var vi inte jävligt långt ner igen? Jo, nu är vi otroligt långt ner. Vi ska finna såna här stora rum med typ, det är tre kister och en spaner. En turbokossa gubbespaner. Ah. Du, vet vad? Jag tror att de gjorde så där, vad heter det? För att jag såg ju obsidian där förut. Ja, det är samma. Ja, svamprummet. Åh, oh, det har jag inte sett förut. Vad är det här för nytt block? Nej, det är mycelium. Okej. Okay. Alltså, de här är ett sånt där torg som jag menar. Flera kister och spaner. Ja. Så kan ju knocka ut spanen så att vi slipper dem. Så. Steel leaf helmet. Steel leaf axe. Jaha, det är massa. Ja, oh, där ligger en yx. Ja, det är ju dessvärre inte så himla mycket man behöver ha när man har, alltså leaf-grejerna är ju, oj, jag hittar lite TNT, det kan vi använda. Steel leaf boots och, ja. Jag funderar på, ja, men gå fram och rid den där rackaren. Aj. Jag vill se hur det ser. Här är en till, här en till. Ja, gå fram och rid den. Blir man tagen av dem? Ja, det är bara att gå fram till en så. Nej, han flydde ju. Han drar. Men vill ju rida på hund. Ja, alltså, är han rädd för bete eller? Nej, han tar mig inte. Ja, men prova att nypa till ibland då. Ja, ja. Var tror han vägen då? Där. Nej, han är... Det var en riktig fegis till slämpropp. Men han är vår kompis ju. Döda han inte. Ja, men han slämmar på mig. Ja. Men det var en riktig fegis. Mm. Du, jag funderar på om vi ska runda av det här avsnittet, så fortsätter vi i nästa del eller nästa avsnitt. Så ja, jag får tacka för att ni har hängt med och ja, det var roligt. Ja, det var skoj. Ja. Ja, ja, men så syns vi i nästa avsnitt. Får tacka för det här och på återseende. Puss och kram. Hej. Hej. Hej.